Hands down, bästa dricka. Det heter Pondy. Jag kan säga den här, äpple och jordgubb. Den är god. Den här är farlig. Det är 100 gram på fin. Ni måste bumpa upp till 180. Det funkar inte med 100. Det är mer det var. Men du gillar inte att jag tar bort den här. Varför säger du? Jag tar bort den här. Piggen. Vadå annan vinkel? Du häller i, eller hur? Ja, så här. Ja, men det är så. Jag sätter läppen på... Har du sätter läppen? Den hänger vägen. Nu avbryter vi videon med dagens sponsor. Vatten. En öl och en vadpress. Där har någonting det. Den kan vara sned den här då. Jag kan förhämta byggpasset imorgon. Ja. Kan vi? Nej, jag har bättre idé. Kolla här. Ögonmått. Ögonmått. Ja, den är sned. Ja, den är högre här. Men ibland brukar jag få till. Jag vet inte hur man tar i. Det är jobbigt när man ska ta PR. Bara, när ska jag trycka då? Kolla bort den sura min. Det var det passet.